Ja, Jeppe, vad ska du göra nu då? Cykla ett varv runt Bondegatan-kvarteret här. Vad har du för cykel då? Jag har en båt från Velove. Ja, ja. Velove. Varsågod och kör. Ja, hur kändes det då? Härligt. Skönt att kunna svänga i full fart till skillnad från trehjulingen. Precis. Styrning. Exakt.